har hittat fram till Bildningsalliansens YouTube-kanal. Vi ser oss som nyfikna, sakkunniga och engagerade. Inom allt som har med fri bildning på svenska i Finland att göra. Och allt som berör eller handlar om det livslånga lärandet. Här hittar du inspelade föreläsningar, webbinarier och kursmaterial. Men också presentationer av till exempel årets fria bildare. Och resultat från de många projekt vi genomför eller deltar i. Dessutom bjuder vi på intervjuer, samtal och information om våra resultat och vad vi håller på med. Mer om oss hittar du på bildningsalliansen.fi.